Han är så jävla söt alltså. Och idag har jag gått upp en timme tidigare för att ha lite mer marginal för att slippa stressa till Kristianstad. Jag ska spela kulturnatten där. Och faktiskt spela 4 gig på raken. Så det kommer bli tufft, men det kommer nog bli jäkligt roligt också. Och jag har beslutat, eftersom det är 4 gig, så har jag delat upp det i mina 2 EPs och mina 2 album. Så varje spelning kommer vara en blandning av mitt nya album med en EP, eller mitt nya album och mitt gamla album. Där har jag en hemlig gröt som jag snart ska presentera för domarna. Spännande! Kan du berätta någonting mer om den hemliga gröten? Den hemliga gröten inspirerades jag av när jag var i Marrakesh för ett tag sedan. Så att nu är det ingefärstema, granatäpplen och teblommor som jag köpte på marknaden i Marrakesh. Nu håller jag på att slå upp den traditionella gröten här som domarna ska få smaka. Och sen så fortsätter jag med min freestyle-gröt. Hur förbereder man sig egentligen inför grötkoknings-SM? Man jobbar jättemycket och sen åker man hem på nätterna och kokar gröt. Så har jag fått förbereda mig. Jag har precis kommit fram till Kristianstad och hittat en schysst gratis parkering här. Så nu ska jag vandra in till stan och gå till första gigstället. Hej, jag ska spela där ute sen. Jag är ganska tidig nu, men... Ja, vad kul! Ja. Tänkte se, är det okej om jag sätter upp lite saker och så? Nu, jag vet inte om det är någon som är innan mig, eller? Det tror jag inte. Alltså, fråga Magnus som står vid gassan istället, för han är ju bossen. Okej, okay. Ja. Det är bossen, ja. Jag är inte med. Tack! Tack! Hej! Spelning nummer 1 är klar. Nu fortsätter jag till stora torget Hella Kukina. Ska jag spela här? Ursäkta. Det ser inte slår någon av er i huvudet här. Gött. Nu är vi i synk här. Ja, förlåt att jag kom senare. Det är ingen fara. Jonas heter jag. Hej, jag heter Gus Ring och jag kommer ifrån Linköping.
Det här är mitt andra gig någonsin i Kristianstad. För det förra gjorde jag för en timme sedan ungefär. Så det är sjukt kul att vara här och jag ska spela lite akustisk drömpop för er. Okej, allt packat igen. Nu blir det nästa gig. Café Phoenix. Okej, gig nummer 3 är avklarat och det var lätt. En av de bästa folket där var väldigt uppmärksamma och de tyckte det var jättebra. Det var skitkul att spela för dem. Jag träffade en trevlig kille som jobbar på stället som heter Love. Som är jäkla schysst snubbe. Nu ska jag vandra vidare och köra den fjärde och sista spelningen. Hässlegatans kök och bar. Ser ganska tomt ut just nu, men hoppas det fyller på lite. Där är jag. Tydligen är det så att Absolut Vodka görs här och
all absolut vodka som skeppas ut i världen kommer ifrån Kristianstad. Och det är absolut vodka som har styrt upp hela ekonomin i stan. Så egentligen så har ju jag absolut vodka att tacka att jag fick vara här och spela idag. En till fantastisk sak med ikväll är att jag ska sova här borta. Ja, vi får se det. Här ska jag sova. Jag får hotell ikväll. Så jäkla gött. Och det innebär jag också hotellfrukost, vilket är typ det bästa jag vet i hela världen. Hej! Det ska finnas ett rum här för Gussring, tror jag. Vem? Gussring. 417 plus. Gissning är gången där. Okej. Så gött! Det här är min definition av party. Så rolig är jag.